Vanliga symptom vid sjukdomen är värk, framförallt i ryggen, trötthet och det kan vara upprepade infektioner. Och man kan märka att när man kissar så skummar det mycket om detta. När man då söker sjukvård så det man brukar notera det är att sänkan är hög och då går man vidare och tar ett prov som heter serumelfores. Det man ska komma ihåg det är att de här symptomen som trötthet, värk, infektioner, det är väldigt vanliga symptom. Så det är inte konstigt om man vid första kontakten att ingen misstänker att det rör sig om myelom. Och när man då gör den här serumelforesen så märker man att det finns en M-komponent. Och beroende på hur hög den är så bestämmer man om man ska gå vidare med utredningen. Och det innebär då att man gör en benmärgsundersökning för att se om det finns mycket plasmaceller i benmärgen. Och man röntgar igenom hela skelettet för att se om det finns några skador på skelettet eller om det är onormalt urkalkat. För att ställa diagnosen myelom så krävs det då att man påvisar att man har mycket plasmaceller i benmärgen och att man kan påvisa en M-komponent i blodet och eller urinen. M-komponent är något som är helt individuellt och unikt för en patient, så man kan inte jämföra patienter emellan. Och M-komponenten spelar egentligen inte så stor roll för patienten, den är sällan skadlig. Men vi har en väldigt stor nytta av att vi kan mäta den för att se effekt av behandling. Hinner vi med att göra en kristaspiration på honom också? Jag är rätt övertygad om att det är myelom. Idag är det så att om man mår bra så startar vi ingen behandling. När behandling sen ska starta så skiljer det lite mellan den behandling man ger till yngre patienter och till äldre patienter. Och gränsen går någonstans vid 65 år. Och den gränsen har uppkommit för att det är olika hur bra man tål behandling och om man har andra sjukdomar som kan komplicera behandling. För vissa patienter kan strålbehandling vara aktuellt om man har någon skada i skelettet. Och vi börjar också tidigt med behandling för att bygga upp skelettet. Det är en behandling som man kommer en gång per månad till dagvårdsenhet och får.